Ska börja med den genomsnittliga betygspoängen per gymnasieprogram. När vi tittar på staplarna från vänster så ser vi först gymnasieskolan totalt. Sedan har vi en stapel för yrkesprogrammen och en stapel för de högskoleförberedande programmen. Vi ser att det naturvetenskapliga programmet har högst genomsnittligt betygspoäng. Vad betyder nu den här skillnaden? Det är inte så lätt att veta. Är det ett tecken på att gymnasieskolan inte är likvärdig? Några skulle förmodligen säga att även gymnasieskolan har ett slags kompensatoriskt uppdrag. Vi fortsätter med den genomsnittliga betygspoängen i några gymnasieämnen. Den lättaste kursen är historia 2A och den svåraste är matematik 3B. Man skulle också kunna säga så här att både lärare och elever lyckas bäst i historia 2A. Och sämst i matematik 3B. Vi fortsätter här med att visa betygsfördelningen i några gymnasieämnen. Tänk på att man med fördel kan pausa filmen för att studera ett eller annat diagram lite mer noggrant.